Ja, Filip, det är dags för bortamatch mot Skellefteå. Hur känns det så här i kroppen? Nej, men det känns bra. Det blir kul att spela igen. Vi är inte helt nöjda med matchen efter Modo, så det ska bli kul. Vad tror och hoppas du kommer vara bättre ikväll? Nej, men framförallt vårt grundspel. Sen var det första matchen förra, så det är såklart man får tänka att det var så, men vi ska steppa upp. Dessutom numerära överlägen har ni tränat på. Du finns med i de spelformerna? Ja, nej, men det är alltid läge man kan avgöra matcherna i. Så det är skönt att vi har tränat lite på det, så kanske vi kan använda det då. Och du befinner dig oftast framför kassen. Är det för att du är störst och starkast? Ja, det ska jag säga. Nej, men jag är väl bra där framför, så det är... Ja. Hur tycker du att det har funkat än så länge så här inledningsvis att hitta rätt och så vidare? Jag tycker det funkar bra, men tycker vi kom in i det mer och mer. De nya också. Vår kedja har spelat upp mycket förra året också, så vi känner ju varandra, så vi har väl bara fortsatt där vi slutar. Men jag tycker de andra har börjat komma igång bra också. En nyhet tidigare under veckan var att du blev bortbytt från Pittsburgh till Toronto. Hur har det påverkat dig här och nu? Nej, inget speciellt faktiskt. Toronto! Nej, inget speciellt. Mitt fokus är på Luleå nu. Men det är ju såklart det är speciellt.